Det är mycket glädjande att president Santos har belönats med fredspriset. Han har visat ett mycket tydligt ledarskap och en vilja till fred. Han har bjudit in FARC-grillan till dessa diskussioner. Det är ett unikt fredsavtal som slöts, och jag var ju där när man skrev under det här avtalet i Cartagena. Det inbegriper också civilsamhällesorganisationer. Offren har varit med i fredsprocessen, och kvinnoorganisationer. Och det är nog kanske världens första helt jämställda fredsavtal. Det är ju ändå med blandade känslor, eftersom en folkomröstning sen sa nej till det här avtalet. Så att vi kan bara hoppas att man nu, när man har satt sig igen också med oppositionen och president Uribe, kan hitta en väg framåt. Därför att det här riskerar ju annars att dela den colombianska befolkningen, och det är inte lyckosamt för möjligheten att nå fred. Är du förvånad över att det bara är en av parterna som får det här priset? Det är ju bara den norska kommittén som kan svara på exakt hur de har tänkt. Men jag inbillar mig att de har sett den viktiga roll som han har tagit på sig, president Santos, i att just bjuda in gerillan, och det sätt på vilket han har styrt hela den här processen också, med ett eget personligt engagemang som har varit väldigt övertygande.